då är klockan halv. Varmt, varmt välkomna hit. Fantastiskt roligt att se så många kännbekanta ansikten, men ännu roligare att se så många nya ansikten här. Vi som hälsar er välkomna här idag, det är Raoul Wallenberg Akademin och Tersättsorden. Mitt namn är Mikael Wernstedt och jag är verksamhetsansvarig för Raoul Wallenberg Akademin. Kort om oss. Tersättsorden kommer ni att få höra mer om eftersom Lovisa är med i panelen. Men de jobbar med att stärka goda krafter i samhället för att jobba för medmänsklighet. Och det kan man säga att vi i Raoul Wallenberg Akademin också gör, eftersom jag inte är med på panelen att säga några fler ord om vad vi gör. Raoul Wallenberg känner ni till, han räddade tiotusentals människor under förintelsen. Och han gjorde, han var en vanlig person som gjorde en ovanlig insats. Och vi tror det finns väldigt många vanliga personer som kan göra många ovanliga insatser. Vi kanske kan göra lika mycket som han gjorde, men vi tror att alla människor kan göra någonting. Så vi försöker få fler Raoul Wallenberg genom att stödja unga att hitta modet och göra skillnad. Det gör vi genom ledarskapsutbildningar, skolprojekt och genom Raoul Wallenbergs dag. Nu ska jag inte säga mer om akademin. Nu är slut på reklamen här. Men jag ska lägga till att om ni behöver så finns det hörselslingar här. Och det ska bara vara att koppla in sig på den automatiskt. Och efteråt så är ni varmt välkomna att stanna på mat och dryck som kommer serveras här. Då så ska jag lämna över till kvällens konferensier som är Lisa Bjurvall. Varsågod. Tack så mycket. Och den här såg ut att fungera också direkt, va? Välkomna hit. Vi har en väldigt spännande panel här idag. Trots att en av våra paneldeltagare, Feministiskt initiativs Victoria Cavesa, tyvärr har fått förhinder. Så vi börjar med att presentera Lisa Fager Havdelin här i randig tröja, som är verksamhetschef för Stiftelsen Tepetsvården. Där jag också sitter som styrelseledamot, skulle jag säga, för transparensens skull. Sen har vi i alla fall två som har lyckats ta sig hit. Och det är Sahel Yilmaz här i mitten, ordförande i Rättviseförmedlingen. Välkommen. Och Adam Sveiman, ledarskribent på Göteborgs-Posten. Tack. Ja. Bra. Jag tänkte att vi skulle börja direkt nu när det är så otroligt roligt och välbesökt. Med att kasta oss in på den kanske hetaste frågan i det här debattupplägget. Och det handlar ju om metoder i det antirasistiska arbetet. Vi ska också komma in lite senare på splittringen i den antirasistiska rörelsen. Det är ju många som sliter och drar i den. Är det en högerfråga? Är det en renodlad vänsterrörelse? Får man vara antirasist om man är vit svensk man? Eller är det tvärtom? Är det de som gör det bästa arbetet för antirasism och så vidare? Senaste 1-2 åren så har den liksom splittrat som aldrig förr, den antirasistiska rörelsen. Men en av kärnfrågorna här, det handlar ju om det som vissa kallar etnisk registrering. Och andra menar är ett effektivt sätt att bekämpa strukturell diskriminering. Snacka om två motpoler. Så låt oss börja med dig, säger Yilmaz. Rättviseförmedlingen har ju verkligen varit i hetluften de senaste månaderna. Berätta lite kort, varför? Nej, men delvis är det för att man har fått för sig att vi ska hålla på med att registrera människor. Det ska vi definitivt inte göra. Och så är det så svårt i medielogiken. När någon börjar säga, jo, det ska ni, och så säger vi, det ska vi inte alls. Så lyssnar man heller på dem som säger att vi ska det, för det är väldigt mycket roligare om det finns två motsatta sidor. Det vi håller på att göra är att vi håller på att ta fram ett verktyg som under hösten kommer att bli klart, där vi ska hitta sätt att ta fram statistik på vilka som syns och hörs i svensk media. Och då utifrån lite olika parametrar, bland annat kön, ålder, men också försöka hitta sätt att titta på utländsk bakgrund. Och det här är inget konstigt, det görs på en rad olika ställen och i en rad olika sammanhang. Så vi ska liksom bara hitta ett sätt att göra det samlat, för att vi tror att man behöver ha systematiskt arbete för att kunna titta på hur ens vardag ser ut, hur ens verklighet ser ut, för att sen kunna bestämma sig för, är vi nöjda med det? Om inte, då vill vi göra någonting åt det, då kan vi förändra det. Så vi ska göra innehållsanalys från statistik helt enkelt. Så inga enskilda personer som ska registreras. Viktigt att säga. Och det är ett nya verktyg som får premiär i höst. Man ska säga, hur länge har Rättviseförmedlingen varit igång? Och kan man bara med några få meningar sammanfatta vad ert koncept och er idé? Vi har funnits i drygt 5 år. Och det vi gör är att vi genom ett nätverk om 80 000 personer i sociala medier efterlyser kompetens hos personer som andra har lite svårt för att
hitta, så skulle man upptäcka att så, ja, men i den här panelen så har vi en enfald och där skulle vi vilja förändra för vi gillar många olika perspektiv. Då skulle man kunna höra av sig till oss och ser vi till att hitta någon som skulle kunna prata på temat antirasism och rörelser, men som bryter mot den norm som finns i det sammanhanget. Och det gör ni till vardags. Är det en kostnadsfri tjänst? Eller? Ja, det är helt gratis att höra av sig, så vem som helst kan höra av sig till oss. Och Adam, det här är något som du har vänt dig emot. Berätta. Mot den här metoden att helt enkelt registrera människor, som vissa kallar det. Att man listar. Ja, men då använder jag kritikerna själv. Jag tycker faktiskt att man ska vänta tills Rättviseförmedlingen har gjort sin ja, hur det nu ska se ut liksom. Alltså det är, även om man spontant kan känna att jag vänder mig emot den här representationstanken överhuvudtaget. Och sen exakt hur Rättviseförmedlingen tänker göra det här, så får man vänta tills man är klar innan man kritiserar dem, tycker jag. Som du kritiserar själva grundtanken i deras arbete, att du ska kvotera in personer på grund av exempelvis deras kön eller etnicitet. För det är ju det det handlar om. Ja, fast vi jobbar inte med kvotering. Nej, alltså jag tycker att det är skillnad här. Det finns väldigt många som faktiskt förespråkar etnisk kvotering i Sverige. Man har försökt det tidigare på universitetsutbildningen bland Uppsala och fått domstolar emot sig. Nu är det paradoxalt nog så här att det finns inget rättsligt stöd för att kvotera. Rättviseförmedlingen sysslar inte med det. Rättviseförmedlingen är ju faktiskt något av rekryteringslistor. Så de baserar i och för sig på olika kriterier, kön, etnisk bakgrund och så vidare. Det tycker jag är lika, så att säga, lika obehagligt. Däremot menar jag att hela idén om mångfald och representation som ändå kommer från en väldigt bra håll, det vill säga att man vill ha ett meritokratiskt samhälle, så att människor döms efter vad de gör, hur de presterar efter erfarenheter. Tyvärr så får mångfaldsidén och representationsidén en ganska obehaglig twist i att den nästan överbetonar människors bakgrund snarare än att frigöra människor från dess bakgrund. Och det här menar jag har man gått lite grann in i rasismens logiska fälla. Det vill säga att man anammar rasismens terminologi och förståelse av världen för att bekämpa rasismen. Och det är inte bra. Det är inte alls bra. Speciellt eftersom jag vill, och det är ett av mina mål, att människor ska bedömas främst utifrån vilka de är och vad de gör och deras erfarenheter, om de vill, deras etniska bakgrund och religion. Men jag tror att vi har hamnat i någon sorts debattklimat där vi överbetonar konstant utrikes bakgrund och människors härkomst. Det är inte bara en biografisk detalj, utan det är en definiering helt och hållet. Det tycker jag är mycket. Om man också får vara lite djävulens advokat då, och man säger att inte alla här är helt insatta i debatten eller rättviseförmedlingens arbete, det låter nog för många som kvotering. Men om jag efterfrågar en person som är svart till en Almedalsdebatt till exempel, så kan de här frågorna. Varför ska inte jag välja en person som är kunnig om till exempel statsvetenskap eller antirasism? Varför ska jag ha... Men jag tycker att det är en himla skillnad. Det är en grej om jag hade sagt här, nej men nu letar vi efter personer som har mörkt hår. Det gör vi inte, utan vi säger så här, ja men just nu så ser panelen ut så här. Det kanske finns en enfald. Och vi letar efter andra som kan det här. Det är väldigt viktigt att fokusera på kunskapen. Går man in på hemsidan så finns det mängden listor på kompetenser. Så här, personer som kan prata om genus, personer som kan prata om elkraftssystem, personer som kan DJa, och sen så råkar det bara finnas en massa namn där. Eller? Så det är väldigt viktigt för oss, det är alltid kompetensen som är i fokus. Sen förstår jag det Adam pratar om här, att alltså, självklart är ju också min vision någonstans, att vi inte ska ha några normer och stereotypa föreställningar som begränsar olika personer. Men så ser liksom inte verkligheten ut idag, utan vi måste prata om de strukturer och mönster som finns för att kunna göra någonting åt det. Och studier visar ju att, jag menar, människor kategoriserar personer automatiskt. Det är inte liksom vi som gör det eller att man gör det för att vara ond, utan så här, vi behöver hjälp och system för att hitta, så här, man försöker registrera i sitt eget huvud, så här, ja, men vad är det här för kön och ålder och bakgrund? Man gör det automatiskt och sen så sätter man på saker som man har sett i det sammanhanget. Alltså att man tänker så här, kvinna, ja, man har gjort sådana studier där det visar så här, dålig på att köra bil, tänker väldigt många automatiskt. Och det är det vi vill göra. Vi vill byta ut de här automatiska bilderna vi får i huvudet så att vi inte begränsas. Lovisa, du i ditt arbete för T-skyddsvården, du jobbar ju stort sett dagligen, inte bara i Sverige utan runt om i Europa, med att främja tolerans, ofta särskilt riktat mot barn och unga. Du har också följt med, förstår jag, i hela den här debatten. Kan du förstå de som menar att det blir en form av rasism att särbehandla vissa människor utifrån parametrar som etnicitet, kön och så vidare?
Jag kan säga så här, att om man tittar på utbudet i Almedalens seminariepunkter och programpunkter, så kan jag ställa mig starkt kritisk till hur homogena en del av de här seminariepanelerna ser ut. För att det är också en reflektion som man kanske gör när man arbetar med antirasistiska frågor, att man har liksom de glasögonen på sig. Men av egen erfarenhet så skulle jag vilja säga att den mångfald som baseras på kön eller etnicitet eller religionstillhörighet, det säger ju egentligen ingenting om att man är en blandad skara människor. Så att, ja, det är så som vi ser på det hela. Mm. Nu nickar ni alla här och håller med varandra. Det är precis det vi inte vill. Så Adam, du kan väl berätta lite grann om den bok du har skrivit som heter Välviljans rasism. Ja, det var ett par år sedan jag har kommit med en ny bok lite på samma tema i oss. Men det jag noterade när jag började skriva, det var främst just på kvotering och representation. Och vad jag tänkte på var det här, att just svaret på rasism riskerar ibland att helt ta över rasismens kategorisering av människor. Jag fastnade vid ett begrepp som jag tyckte om väldigt mycket, som handlade om att man hade en etnisk valmöjlighet. Det vill säga att när man talar om att vi behöver ha mångfald på en arbetsplats eller en styrelse, så SVT är ju väldigt inne på det här just nu. Och SVTs nya VD tycker att det här är ett viktigaste bidrag som ny chef. När man säger att vi ska ha en spegelbild av samhället på styrelseplatser, överallt egentligen. Vad man gör då är att, då säger man så här att om vi inte har 20% utrikesbakgrund är antingen född utlandet eller barn, två föräldrar född utlandet, så har vi inte rätt spegelbild av samhället. Men att det är ett otroligt statiskt sätt att se på människor. Vi har människor som kommer från hela världen till Sverige som har otroligt olika socioekonomisk bakgrund, kulturell bakgrund, religiös bakgrund, erfarenhet och så vidare. Och så sätter man upp en sån här kvot och säger att vi ska nå den på en arbetsplats. Att det är ett egenvärde. Säg att om vi uppnår den kvoten så får vi mångfald. Och jag menar att det här är ett otroligt deppigt sätt att se på mångfald. För att en mångfald är ju en mångfald av erfarenheter, kunskaper. Ifall SVT bara rekryterar medelklasspersoner från Iran som de känner från liksom sina egna kunskapskretsar, vad spelar det för roll egentligen? SVT har mångfaldsproblem inte av det slaget. Så jag menar att man hamnar i den här etniska återvändsgränden, man konstant överbetonar det här. Och så jag säger så här, jo men det är föreställningar som vi har i samhället. Det vill säga vi har kategoriseringar, vi gör redan liksom massa undermedvetna uppdelningar, vit, icke-vit, utom-europeer och så vidare. Men jag menar så här, socialkonstruktivism, vi konstruerar också verkligheten genom att beskriva den. Och när vi konstant överbetonar etnicitet, utrikes bakgrund, då börjar folk till slut identifiera sig efter de kategorier vi ger dem. Det är inte alltid säkert att de kategoriseringar vi använder oss av är återspegling av verkligheten. Ibland skapar vi verkligheten med konstant tal om svensk, icke-svensk, svensk, icke-svensk. Ja, men klart som fan folk bör identifiera sig som icke-svensk till slut om man konstant upprepar det. Och jag menar att det är någonstans, tror jag, att vi vill komma bort från det. Vi vill kunna ge människor möjligheten att identifiera det fan du vill. Det är väl målsättningen. Men jag tror man fastnar i ett mellansteg när man säger, nu ska vi ha mångfald. Och då räcker det ifall en kurd representerar en polack, representerar en somalier. Då har man den här stora klumpen med de andra. Och det var precis det här man ville bli kvitt. Mm. Då tror jag samtidigt så här, sen vi har en tidningsredaktion vars arbete det verkligen är att på daglig basis spegla verkligheten för människor att ta del av. Och den består till 90% av till exempel vita män. Jag tror att många aktörer som till exempel Rättvisemedien undrar, kan man självklart påverka det här? Hur ska vi annars få bukt med det, annars än att gå in och styra det på det här direkt? Men då är det ska man, och sen erkänna att det är ett problem, att det påverkar. Men då, men då letar du efter en konkret kompetens eller erfarenhet, eller hur? Om det är så att man har väldigt bristfällig, säg, rapportering från svenska förorter, vilket är fallet, i synnerhet bland kriminalreporterna, som där det pågår väldigt gängbrottsligt, exempelvis i Göteborg där jag bor, och reporten kanske saknar liksom erfarenhet därifrån. Ja men visst, då är det en erfarenhet man letar efter. Man letar inte efter en etnicitet. Jag är väldigt dåligt skickad att förklara hur det fungerar i södra Polen, för jag har aldrig varit där. Jag har inte den erfarenheten. Och då är det en proxy vi använder. Det vill säga att ja, men du behöver någon med utrikes bakgrund. Men det är ingen garanti för någonting överhuvudtaget. I synnerhet som väldigt många av dem med utrikes bakgrund i Sverige är födda och uppvuxna här. Och har kanske ingen som helst koppling till länderna de kommer ifrån, eller kulturen de kommer ifrån. Så att leta efter erfarenheten då, inte efter liksom, den etniska bakgrunden. För den säger ganska lite om det.
Lovisa, det här är någonting som du arbetar med dagligen, just i toleransförebyggande arbete, om man nu tycker så tjusigt. Men hur mycket av det här är egentligen människor själva medvetna om då? Jag menar, jag som själv har jobbat i ungefär 20 år som journalist vet att det finns ju väldigt många strukturer och idéer som ändå ligger under ytan. Det kan finnas den här manliga vitesnormen, eller vad vi kallar det, helt outtalat, utan att de här själva är medvetna om det, att kvinnor beskrivs på ett särskilt sätt. Och det finns ju väldigt många studier att ta del av, allt från sociologstudier till mediestudier, alltså att kvinnor beskrivs till exempel i objektifierande termer och sådär, så att det ändå präglar. Vad tycker du om hela den här diskussionen? Ja, av erfarenhet av att vara runt omkring i landet, verkligen i de minsta orterna till Stockholm, så skulle jag säga att människor är så medvetna som de vill vara. Och det är väl där som vi också har begränsningarna och hindren i samhället. Att är det så att människor inte är villiga att inse att de sitter på en maktnorm, eller att det är så att de har företräde i samhället, då kommer det inte heller ske någon förändring. Är det så att vi inte är villiga att dela med oss av den makten som till exempel jag som vit etnisk svensk har, ja, men då kommer vi inte heller att släppa in dem som på något sätt är begränsade att ta del av det utrymmet. Så människor runt om i landet är så medvetna som man faktiskt vill vara, och det är därför det är upp till var och en att höja den medvetenheten och den kunskapen om sin närmaste omgivning. Mm. Jag tycker så här, ibland, rätt ofta när vi pratar om det här, då fastnar vi och det låter som att själva räknandet eller siffran är målet i sig. Det är det ju aldrig för oss, utan så här, genom att ta fram statistik, genom att försöka målsätta vilka andra typer av perspektiv vi vill ha in, så tror jag också att man kommer kunna få en bredd, och då kommer vi också kunna släppa det där, för då blir man inte heller, ja, men jag kommer till plats och jag är den enda som har min bakgrund, och då blir jag en representant för alla andra med den bakgrunden. Jag tror, har vi en bättre bredd, då kommer vissa av de här frågorna inte längre behöva vara aktuella. Då kommer man inte längre behöva tänka så här, och här skulle vi ha in någon från södra Polen eller vad det nu än skulle kunna vara, utan då finns det en större bredd och en större förståelse. Det är väl det ena, liksom, att så här, räkna är aldrig målsättningen. Det andra tycker jag är att när vi pratar om de här frågorna, då kan jag jämföra med hur vi har tagit oss an frågor om kvinnor och män. Där är jag ju extremt glad för att det finns de som har tagit fram statistik som visar att det finns löneskillnader mellan kvinnor och män som inte går att förklara. Att kvinnor tar större ansvar hemma. Att kvinnor inte finns på en massa maktpositioner. Och att kvinnor faktiskt är halva befolkningen och inte har tillträde till en hel del rum. Det tror jag har underlättat för arbetet för jämställdhet. Så att vi kan komma framåt. Och jag vill bara att vi ska kunna liksom ta oss an fler frågor utifrån samma perspektiv egentligen. Men jag måste fråga, du säger att nu har vi det här som ett slags verktyg, som ett medel för att nå den här målet med mer mångfald, exempelvis hos ett medieföretag. Men finns det inte en risk att det motsatta händer, att vi inte slutar där? Alltså nu har vi fått en etnisk mångfald, nu ska vi också få en sexuell mångfald. Nu måste vi se till att en av tio är exempelvis homosexuell, så att vi också speglar samhället. Det är jättebra att det bara fortsätter och fortsätter. Men var tar det stopp då, tycker du? Var är stopppunkten? Nej, vi inte längre har diskriminering. Ja, men vad är den sista parametern? Vad är den sista parametern, så att säga? Så etnicitet, kön... Det är ju våra diskrimineringsgrunder. Det är väl bara att börja jobba utifrån dem, liksom. Ja. Tycker jag. Jag tycker att det där, det argumentet hör vi ibland. Men fan, vi har precis fattat det här med att man ska jobba med jämställdhet, så ska du komma och trycka på mig mångfaldsperspektivet också. Och den kan jag tycka så här, ja, men vad tråkigt att du måste se till hela befolkningens kompetens. Att vara säker på att du verkligen hittar det bästa, för att du letar överallt. Det tycker jag är liksom, ja, men jag fattar att det kan vara svårt med förändringsprocesser, men det är inte en anledning att inte se alla människors lika värde och möjligheter. Men jag tror det är två olika saker. Det ena är att man motarbetar diskriminering, negativt särbehandling om något som helst slag, vilket är, det finns väldigt lite social acceptans för det, men det sker fortfarande hela tiden, konstant i samhället. Det är en sak. Men en annan sak är att börjar man räkna och kommer fram till exempel, så ja, men vi har en styrelse som består av 30 personer och vi har under 20% utrikes bakgrund i den styrelsen. Alltså, då kommer det faktiskt bli någon sorts krav på om vi ska ha ett procenttal. Du kanske inte tycker det, för att utrikesförmedlingen syns något helt annat, vi tar fram listor på rekryteringsgrund och så vidare. Men det är väldigt många som driver frågan om kvotering där det handlar om att nå en viss specifik kvot.
Och för mig handlar det ju väldigt sällan om det lilla sammanhanget. För det skulle bli helt orimligt om vi skulle vara en mångfald som skulle liksom spegla hela Sverige. För då skulle vi behöva alla möjliga olika typer av så här, åttondelar och vad det nu än skulle kunna vara. Det är för mig helt orimligt. Det är därför vi vill titta på en hel bransch. Eller liksom ta fram översiktlig statistik. Det är ju det handlar om. Självklart är det inte så att varje kvinna tjänar mindre än en man och att det är oförklarligt. Men statistiskt sett så ser det ut som vi skapar och ser det där mönstret. Det är det handlar om för mig. Att öka medvetenheten så att man faktiskt också kan jobba med frågorna. Så att man vet vad man kan börja utgå från. Så du skulle vara motståndare till kvotering på universitet? Så att man hade en kvot exempelvis på... Jag vet inte, 20%, 25% ut i parken. Ska du vara motstånd till det? Vi driver inte kvoteringsfrågor. Bevisa, vifta. Ja, jag har ett önskemål, för jag upplever att det finns ett kommunikationsproblem med aktörer och till exempel de som söker arbete eller söker sig till studier eller till styrelser och andra sammanhang. Och nu slänger jag in som ett kanske lite önskemål till rättviseförmedlingen här. Jag vet inte om ni ska driva detta. Men hur kan man jobba med bättre kommunikation för att man som arbetsgivare till exempel ska nå en större bredd av erfarenhet? Det upplever jag ett jättestort problem med vår lilla organisation, men även i andra sammanhang som jag är med i eller möter. Och då pratar man ju inte bara om de här olika typerna av kategoriseringsgrunderna eller diskrimineringsgrunderna, men faktiskt hur når vi en bredd av erfarenhet och var ligger det här kommunikationsproblemet? Jag tycker att det handlar jättemycket om att ta sitt ansvar och se över sitt eget sammanhang. Rätt ofta när vi är ute och träffar olika aktörer, då är det så här, de söker sig inte till oss, säger man. Och så lägger man liksom ansvaret på den som inte sökte sig till den. Och ser inte över vilka strukturer som kan vara hindrande i den egna organisationen. Så det handlar om att göra en genomlysning och se, ja, men vad finns det för saker som vi tar för givet här? Vilka är våra normer som vi omedvetet fortsätter att kommunicera och visa upp? Bli medveten om normerna, det tror jag är det första steget för att faktiskt kunna göra någonting åt det. Sen är det ju ingen quick fix. Det här är ju ett arbete som tar tid. Mm. Ja, absolut, men även om man då har utgår från de förutsättningarna och man gjort alla de stegen, så finns det ju fortfarande ett problem för att man inte når varandra på olika arenor. Så att jag tror att till exempel tips på hur det kan bli bättre och liksom någon form av matchmakande funktion skulle också kunna vara någonting i förlängningen som vi som samhällsaktörer skulle behöva jobba med. Mm. Ja, det hade vi haft resurserna så absolut, det hade väl varit fantastiskt. Men det finns ju bland annat många olika organisationer inom civila samhället liksom, som man skulle kunna kontakta och som finns där ute. Det finns olika sammanslutningar baserat på olika intressen som man kan ha en god relation till. Och jag menar inte att det handlar om er, utan det är rätt ofta det är så här, nej, jag vet inte var de finns, bara, men då har du inte gjort din hemläxa. Låt oss styra tillbaka mer till kärnfrågan om rasism och antirasism, tycker jag. När du kom ut med Värdningens rasism, det var 2012 var det, så då hade Sverigedemokraterna suttit i riksdagen i 2 år. Nu kommer du ut igen till hösten. Vad har ändrats nu? Berätta bara lite kärnbudskapet i din nya bok. Alltså kärnbudskapet i den nya boken är en fortsättning, det vill säga att trots att rasism är ett samhällsproblem, mer för vissa än för andra, och att vi har ett främlingsfientligt invandringskritiskt parti i riksdagen, så är Sverige ett väldigt öppet, bejakande, jag ska inte säga tolerant land, för tolerans är ett lite knepigt ord, men det är inte så illa som man ibland framställer det som. Det vill säga, jämfört med många andra länder så är Sverige otroligt, otroligt mycket bättre öppet. Det kan man se väldigt mycket statistik och data, och jag tror det har funnits lite av en enögdhet att man vill reducera väldigt många samhällsproblem till frågan om rasism. Det vill säga man ser en ojämlikhet, man ser kanske en underrepresentation som man ofta säger, eller man ser frånvaro av en viss grupp någonstans i samhället, så tänker man att den ojämlikheten är en konsekvens av någon typ av strukturellt förtryck. Jag menar att det kan ju inte vara så. Det kan ju inte vara så att diskriminering är ett skäl till att det inte finns någon med viss bakgrund på en arbetsplats eller i en myndighet och så vidare. Men det behöver inte vara det. Och jag tror att det finns ibland en överbetoning på diskriminering eller rasism som en sorts huvudförklaring, att det är en sorts catch-all-grej. Man kan förklara väldigt mycket mer på det. Men det går absolut att göra. Det finns jättebra diskrimineringsforskning. Det finns jättebra forskning som ser på varför uppstår ojämlikheter. Men jag tror att i Sverige så har samhällsandan och det liksom konstant uppfattade hotet från SD har gjort att det blir liksom overdrive i rasismfrågor. Alltså, jag har en spaning på inom politiska kretsar att det är väldigt, väldigt vanligt att numera säga framförallt
antirasist, feminist, liksom de här två heders honor badges man har, som man skyltar med liksom. Och det är väldigt mycket i vår samtid, tror jag. För att jag tror 99% av befolkningen betecknar sig vad som är explicita färd eller inte som antirasister. Det är liksom, det är det anständiga att vara som demokrater. Men kan det inte vara en poäng med att ändå berätta om det offentligt? Nu, precis som du säger, du har ett parti som är stationerande Sveriges största. Att du ändå tydligt markerar det. Det är exempelvis med solidaritetsfest mot oss som är utsatta. Absolut. Och det borde vara en angelägenhet för väldigt många samhällen. Jag tror tyvärr att, för sig, att det som betecknas som antirasism har blivit så otroligt mycket mer. Så alla kritiska vithetsstudier, fixeringen vid hudfärg konstant, många postkoloniala idéer om vad som är vita normer och liknande. Det där har blivit så mycket större än att faktiskt markera mot högerextremism, fascism, nationalism, främlingsfientlighet av olika slag. Det är en angelägenhet för i stort sett hela samhället. Men börjar man gå in och kalla i princip allting som har med mångfald att göra för en sorts naturlig del av det antirasistiska arbetet, då tror jag faktiskt att man dels riskerar att alienera vissa, eftersom man gör det till en mycket mer smal fråga. Man kallar det, när man pratar om antirasistiska rörelsen, så tror jag att väldigt många människor skriver nog under på det självklara att motarbeta liksom främlingsfientlighet, rasism och så vidare. Men det är mycket mer i det begreppet. Samtidigt som jag tror att många håller med om allt det du säger nu, kritiken mot antirasismen. Som borgerlig skribent så är det ju så att många uppfattar att borgerligheten, högerdebattörer och så vidare, är mycket tystare, inte lika drivna, många skulle till och med säga passiva inom den här debatten. Att det har blivit en vänsterfråga, precis lite grann som har pratat om att vänstern har kapat, tagit över feminism och sådana frågor. Hur kommer det in så? Det måste ju också vara en form av underbetyg, även om man inte håller med om vänstern. Vad står man då själv för antirasism? Alltså, det där är en problemformulering som kommer från vänstern. Och när jag själv tillhörde vänstern och stod och skrek på nationaldemokrater och Nassar i Göteborg och kastade saker på dem, så kände jag mådde ju fantastiskt bra, för jag kände att jag är del av någonting bra. Här står vi liksom 200 personer och skriker för full hals. De stod där borta täckta liksom av en massa poliser runt omkring dem. Det fanns en viss självgodhet i att jag känner att jag gör någonting, medan borgerligheten som sitter i rödgrytor på sina feta arslen liksom, de är lata, de är förvisso emot dem, men de gör inget aktivt mot dem. Och det är en sorts, att man mäter aktivism på någon sorts, liksom, med någon sorts vänstermätverktyg, det säger ju ingenting. Jag tror tyvärr faktiskt att den mer ljudliga, gapiga delen av den så kallade rörelsen har nästan varit en gratis reklampelare för främlingsfientliga partier eller högerextrema partier i Sverige. Svenskarnas parti fick extremt mycket gratis reklam av journalister. Sverigedemokraternas valturné fick för att vara otroligt mycket media, just för att man hade en väldigt liten klick människor som tyckte att vi minsann, vi är de sanna antirasister och vi ska minsann ta kampen som ingen annan tar. Jag tror ibland är det bästa metoden mot rasism är att bara vända sig och vara tyst liksom. Och bara skita i det. Lovisa, vad tycker du om den approachen? En mer passiv frånvänd antirasism? Jag tror inte på passivitet, men jag tror inte att det är samma sak som att man måste gå och demonstrera eller stå och skrika på människor. Jag tror att vi alla måste agera. Men vad det är för verktyg eller metod vi använder oss av, de kan variera, och det är i den samvariationen som vi faktiskt kan nå längre. En del behöver kanske stå på barrikaderna för att det finns någonting som tyder på att det också gör en mer progressiv ställning, medan andra måste vara mer intellektuella och möta på det liksom, i det sammanhanget. Jag tror att vi alla måste göra någonting, och då menar jag inte att vi ska klä våra profiler i regnbågsfärger på Facebook, utan på riktigt faktiskt agera. För att jag tror att det är väldigt många som står upp för antirasism och står upp för feminism. Men vad gör ni? Vad gör folk ute i landet då? Skrammar med nycklar, vet vi inte. Tycker du det är mer av en slags showighet? Den här typen. Vad gör folk annars? Du reser från norr till söder. Vad kan man göra som vanlig människa? Jag upplever att ganska många tycker att det är svårt att engagera sig i de här frågorna på grund av att det är så politiskt känsligt. Man liksom står och balanserar hela tiden med vad man säger. Säger man rätt eller säger man fel? Men det enklaste vi alla kan göra är att vara schyssta mot varandra. Nu har vi prick en kvart kvar innan vi släpper in publiken, så fortsätt anteckna era frågor. Men Lisa, du måste ju också ha märkt här att man blir bemött ofta som vänster, till och med vänsterextrem, när man representerar antirasistiskt arbete. Det är någonting som också, tycker jag, har legat den antirasistiska rörelsen
antirasistiska grupper, föreningar och organisationer väldigt mycket i fatet, att ha fått den prägen. Folk är också lite förvånade om man kommer och håller en opolitisk föreläsning till exempel om extremhögerns historia och de säger jaha, men vi väntar oss nästan något från AFA. Så det här är ju någonting som verkligen har fått fäste hos allmänheten. Inte kan det vara något